Enligt Sverige demokraterna är mångfald det värsta de vet. De vill värna om vår typiskt svenska kulturella suveränitet. Med tanke på Grums och Per Gessle kan man undra varför det. Men främlingsfientligheten har blivit mindre blyg på grund av den typen av rasism som kallas smyg. Man försiktigt sjunger: hej Sverige, en kära osterhand. Du kan kanske ha bäst jobbat i land. Vi ska istället sjunga: hej Sverige, du kära.